Starten går om 3 minuter. Kör! Starten har gått i kvällens 10:e lopp. Invändigt ett Rönningholmsbryn som tar hand om täten med nummer 3 Period. Där bakom galopp för 10 Ängspilen. Vi har med som 3:e 4 Bläs Linus. Längre ner nummer 2 Järvsö Christian. Fram där bakom 8 Åsa Rappen. Som är framme som 4:e/5:e. Längre ner finns nummer 11, Torpa Niklas har framför sig. Diskvalificerad häst nummer 10, Ängspilen Jenny A. Björk. Med som 5:e/6:e, nummer 7, Hibo Faxen. När vi når 500 meter, halvvarv på 1:27,7. Bit ner till 5, Hibo Kongen. Lägger ner också nummer 9, Remkvick. Nummer 1, Rönningholms Bryn, där framme i täten med 3 Perioder som 2:a. Som 3:e 8, Åsa Rappen. Som 4:e nummer 7, Hibo Faxen. Arbetar sig fram som 5:e/11, Torpa Niklas. Följde sin tur av 4, Beläs Linus. Där bakom 5, Hibo Kongen. 9, Remkvick. Lucka till 2, Järvsö Christian. Therese Boström, 1 Rönningholms Bryn, anför upp till 1000 meters passering, varvet på 1:27,5. Leder med 3 Perioder där bakom. Med varvet hem så finns nummer 8 Åsa Rappen som 3:a på innerspår. Först i andra spår 11 Torpa Niklas. Med som 5:e nummer 7 Hibo Faxen. Lägger ner 5 Hibo Kongen. Följs i sin tur av nummer 9 Remkvick som nu börjar röra på sig där nerifrån kön. Men där framme nummer 1 Rönningholms Bryn som drar på i några längders ledning. Vi har 11 Torpa Niklas tillbaka i andra spår. Följd av nummer 7 Hibo Faxen, 9 Remkvick går en bra sista bort till långsida. Har en bit fram till nummer 1 Rönningholms Bryn och 11 Torpa Niklas. Som här kliver upp i närkamp, galopp för nummer 3 Period.
11 Torpa Niklas på väg att koppla greppet med där bakom nummer 7 Hibofaxen. Längre ner också nummer 9 Remkvick. Med 11 Torpa Niklas som leder utgången utav den sista svängen. 11 Torpa Niklas heter Rönningholms Bryn, provar att komma tillbaka. Vi har 9 Remkvick där bakom. Kommer vid upploppets början, 11 Torpa Niklas. Ett Rönningholms Bryn kommer tillbaka. Ett Rönningholms Bryn har kopplat greppet på 11 Torpa Niklas och är på väg mot en solklar seger här med mindre än 100 kvar. Therese Boström 1, Rönningholms Bryn. Då har vi det preliminära resultatet, lopp 10. Seger nummer 1, Rönningholms Bryn, riden av Therese Boström, tränad av Anneli Rylander, ägd av stall Åsman Bo, KB Smedjebacken. Uppfödare är Sven-Erik Engberg, Smedjebacken. Segertid 1.27,1. 2 var nummer 11, Torpa Niklas. Och 3 nummer 9, Remkvick.